Sara Sjöström fortsätter att imponera i OS. Hon övertygade och slog storfavoriten Katie Ledecky i semifinalen på 200 meter frisim. Samtidigt simmade Michelle Coleman in på en femte bästa tid och båda svenskorna är nu klara för finalen som avgörs natten till onsdag, svensk tid. Julia Efimova buades ut rejält inför finalen på 100 meter bröstsim. Den tidigare dopningsavstängda ryskan stod dock pall och simmade till sig en silvermedalj. Effimovas silvermedalj har fått många att rasa. En av dem är storstjärnan Michael Phelps. Det är mitt hjärta att få se henne simma här, säger simlegendaren. Usain Bolt mötte världspressen inför ett sista OS. Då stal norman norrman showen. Ram från NRK greppade mikrofonen och började sjunga för Bolt som vägde sig av skratt och bad om att få höra låten igen. Förbundskapten Pia Sundhage menar att landslagets storstjärna Lotta Schelin riskerar att bänkas i ödesmatchen mot Kina natten mot onsdag.